Rodrigo. Rodrigo. Snabb och poäng. Ingen här uppe. Hallå. Inte här, handskar. Det sista två minuter. Kom igen nu. Rodrigo, kom igen nu! Där är han, snyggt! Bortsteg, Rodrigo, bortsteg!
Han var ute. Rodrigo, kom igen nu! Loke! Kom igen, Rodrigo! Hej! Hoppa, trappa, gömme, jobbar! Sista Rodrigo, du kom igen! Pressa! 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 Rodrigo! Passa ut av Rodrigo! Rodrigo! Dorka! Dorka! Kom igen, sista! Pressa! Pressa nu! Kom igen nu, Rodrigo! Match number 26. See you in the final.